Hej, nu så är det en ny dag, det är väl söndag. Ja, måste det vara. Och som alla andra dagar så är vi ute och går först. Och jag är skittrött. Sover, typ nu. Men idag så ska vi gå uppåt i alla fall. Men jag vet inte var. Nu ska jag hämta mitt smör. Och jag är ashungrig. Här har jag mitt kylskåp. Ska vi se. Här har vi smöret. Woop woop. Jag kan visa vad jag köpte igår. Jag köpte sån här. Inpackning. Från Inecto. Och sen från samma märke. En hårolja. Fokusera. Fokusera. Så. Nice. Nu har vi varit och ätit frukost och nu så ska jag byta om till bikini. Skulle vi till stranden idag? Hallå? Skulle vi till stranden idag? Ska vi till stranden idag? Vet inte om vi ska till stranden eller inte. Jag går till poolen i alla fall. Nu så är jag insmord. Har gått ner från SPF 15 till SPF 6. För att vi tycker att vi har inte fått någon färg. Det är bräkare nu när vi kom hit. Nu så är det lunch. Jag har en hel papaya. Eller en halv. Ska jag äta också. Här är min duvkompis. Sitter lite mysig. Jag missar. Nu så är klockan runt 16:30 och jag kommer tillbaka till lägenheten. Vi har solat hela dagen, vi skulle egentligen gå till stranden idag efter lunchen. Men det blev ingenting för att det blåste jättemycket. Men vi ska nog gå dit imorgon. Jag har fått asmycket solexem, jag vet inte om man ser. Jag är jätteröd. Jag har inte bränt mig. Faktiskt inte någonstans, men fy fan vad det kliar här, alltså det är inte roligt. Nu så ska vi gå och äta, men först så ska vi bara, ta bilder på mina kläder. Nu så ska vi ut och gå, som alla andra kvällar. Och idag så vet jag inte var vi ska gå, men någonstans. Vi tog precis bilder också på mina kläder, men det är rätt svårt eftersom det var så jävla mörkt. Jag trodde faktiskt inte att det skulle bli så här mörkt efter maten, men det blev det. Så, ja. Men jag har i alla fall min sån här tröja på mig. Var ska vi gå uppåt? Var? Ditåt eller? Eller så går vi ditåt och så går vi upp här uppe så kommer vi till affären sen så småningom. Men vi gick ju där igår. Vårt mål just nu är att ta oss till den här blänkande pariserhjulet. Nu vet vi att detta var något jävla tivoli. Så det var inte så kul. Hade hoppats på att det var något annat. Nu så är vi hemma från rundan och vi har köpt lite Pringles och lite East Hay. Ska vi sitta här ute och jag ska läsa färdigt. Min bok, den här boken är skitbra. Så den rekommenderar jag att läsa. Det är Jens Lapidus VIP-rummet. Nu så är klockan typ 10 eller något sånt här. Och vi ska gå och lägga oss. Så det var allt för dagens vlogg. Och vi ses igen imorgon. Hejdå!